någon bakom oss? Alltså en kollar. Ja. Oh shit. Vad gör du nu, bitch? Vad gör du nu, mister? Sticka bomb, sticka bomb. Kom hit. Kom hit, fegis. Kom hit, Nils. Oh! Oj. Ja, visst. Nils sticka bomben redan. Jag fick knappt mo- You have killed the car. Bilen är fan kvar. Den är hel. Ja, den är hel. Va? Men hur? Tål de en explosion? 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 Tål de en explosion, grabbar? Okej, okay, just det. Vi skulle okay, ju plöja över. Vi plöjer över mot trafiken. Kolla bakåt också. Håll bakåt bilen. Vad i helvete? Jäklar! Är det det nya minigamet i GTA? Bosa över alla bilar. Det borde vara ett minigame. Det här, det är klockrent. Kolla på det här. Jäklar. Hur många kan man träffa innan han förlorar? De har fly... Han dog ju. Jesus Christ, vad klockrent. Vi måste försöka hålla uppe streaken så det blir såhär boom, boom, boom hela tiden. Kom igen. Alla bilar ska flyga. Till Narnia. Det här är ju sinnessjukt. En träffar skylten också. Han träffar också. Oh shit. Jäklar. Där dog den. Shit, det brinner. Det är inte över den. Vi kan få ett par till. En till. En till. Yes. Oh, jag ligger under bilen. Aj. Åh, oh, vad klockrent det där var, Nils. 10 av 10. Den är uppe. Långt. Vi måste fan rampa honom. Fuck. Rör helvete. Ja, oh, varför drog jag på mig 3 stjärnor för? Jag kan dra av dem igen. Wee! Lester, svara nu. Han är AFK också, den här stubben. Säg inte om vi kan mobba sönder honom. Åh, oh, snälla. Mm, han kommer tillbaka ja, nu. Ja, han är en AFK. Kolla nu när han kommer tillbaka exakt när vi kommer ut. Den lastbilen flög från hey, mig. Hej, gubbe. Ja, det är hans bil också. Vänta. Va? Han lämnade. Han dog så lätt. Dog han? Nej, han lämnade. För mig stod det bara att han dog. Och du stampar rakt i marken på min skärm. Och ingenting du... Nej, det är han nu. Det är så buggigt. Och vi sabbar hans bil med. Vi kan... Vi försöker ta det med hans... Man kan typ ta med hans bil nästan. Undrar om man kan hoppa in där då. Oj. Jo, man kan fan. Kan man köra den också? Nej, det är någon sånt här jävla skit på den. Jag försöker ta med bilen till honom. Den kommer ju bara glida av. Den är inte gjord för att ta med. Kan... Jo, det går. Om vi gör det här lugnt. Jag tror han står och tittar på oss. Försiktigt. Det känns bara som man gör det. Putta ut den för berget. Nej, jag sniprar mig. Nej. Åh, oh, skicka duckan. Ta honom, Nils. Åh, oh, kör. Kör. Jag dog. Jaha. Jag tänkte jag sa ju den. Aj. Jag sa ju att han sniprar mig. Du bara, vad? Kör, du är en dog. Okej, nu jäklar, oh, Nils. Nu mosar vi över tåget som det går. Det, den kommer från andra hållet, va? Gjorde den? Ja. Tåget kan aldrig stoppa oss, Nils. Vi måste bara tro på oss själva så kan vi klara det. Men vi tror på oss. Nu jävlar. Okej, be till GTA-guden. Be till alla gudar. Alla religioner som finns. Om man säger inget först. Buddhister. Nudister. Nudister är ingen religion. Det är folk som klarar sig nakna på stranden. Fuck. Mm. Det är nu eller aldrig. Vi har känt varandra länge. Vår det kan resa vara kan vara tid. Över, Nils. Sen värnet bara, jag måste säga att jag alltid älskat dig, Nils. Även om jag aldrig vågar säga något. Och så överlever man sig så aspinsamt efteråt. Bara, jag skämtar bara om det där att jag det älskar dig. Det kommer vara världens fjantigaste krasch, säkert. Det kommer vara det. Det kommer vara största besvikelsen någonsin. Nu kommer det. Snälla. Fuck you, tåg. Okay. Den här gången är det fuck you. Oj, varför det var är värre. Tåget så jävla OP? Vad fan är det för jävla dödståg? Hur kunde den spränga det där monstret så lätt?
Alltså, det var som att man körde på en hjort eller någonting. Känns det? Try hard flag and fight. Okej. Okay. Det ser som muppet ut när du laddar om din guldiga flaggan. Kom igen. Jag slår på skott, fuck. Vad, oh, nej, det där är först. Nightstick. Aj, jävlar på mig. Jag har varit påkörd. Jag orkar inte, kom hit. Kom hit, Nils. Kom då. Du ska dö, ditt ass. Vi kan inte vinna över min nightstick. Nightstick! Nej, what? Yes. Okej, jag blir skjuten fuck också. Fuck you. Nightsticks is the best. Fan, shit. Du slår mig på bollarna. Nightstick.